shine was my cell phone. Ankomstsignalen var min mobiltelefon som lät. Den har aldrig fungerat. Serien. Jag vill vinna och åka ner. Det har nog aldrig fungerat. Så länge jag vet om den här hissen, så har dörröppnaren aldrig fungerat. Och jag åkte den här första gången redan 2005. Eller ännu tidigare, och då funkar den inte heller, kommer jag ihåg. Så ser vi vad som
sitt.